Här borta står det två skelett. Och två creepers. Jag ser det. Här borta så är ett skelett förut. Ja, ah, där. Jo. Och så är det fullt med bläckfiskar i dammen. Eller så är det is. Och jag ser clay också, det kan vi utnyttja. Ja, där menar du? Där inte i. Ja. Jag trodde du menar där jag tittar nu. Jag menar på andra sidan stranden. Jag menar under vattnet. Ja, jag ser. Där finns mer clay. Jag menar under vattnet. Ja, just det. Det är gjort där. Så att det finns mycket clay i swamp biomes. Om man går ner till min andra. Det är ju i alla fall en positiv sak. Trots det fula gräset som är svart nästan på i alla fall. Så får man lera. Kolla på min andra våning efter. Det är lite trångt kanske. Kolla på min andra våning efter. Det är ungefär lika stort som... Det är asmysigt där. Eller det är lite större än rummet där kunde... I Plågsuper Mario-rummet på Varilstad-servern. Ja, jag tänkte på det. Jag ska gå till mitt hus. Nej, det ska jag inte alls. Jag går in igen. Ja, jag tänkte på det. Okej. Månen går snart ner. Solen går snart upp. Det kommer snart börja bli rött på himlen. Om kanske 30 sekunder. Du behöver inte prata så högt, Hannes. Du har en bättre mikrofon nu. Jag har bara 1,5 liv kvar. Och jag har bara 1,5 liv. Och så är jag full hunger. Ja, förlåt. Jag har bara 1,5 liv kvar. Om jag hoppar ner här dör jag. Eller jag har 2 liv. Jag har minst, eller min. Ja, just det. De räknar ju halva ett halvt som ett liv. På Minecraft. Eller 16 som de brukar kalla det. Och så har jag 1,5. 2 zombies. Då blir du bara skadad tills du har ett halvt liv kvar. Vad händer om jag blir av med all min mat? Oh, hej. Eller? Hej. Hello är från Swedish Minecrafters episode 1. Oh, hej. Kan du... Alltså, jag hör mig själv. Du, det ekar från dig. Vinkla datorn. Hej. Oh, hej. Kan du... Alltså, jag... Hon behöver inte mjuta, men... Ella, antingen får hoppa ut samtalet eller mjuta. Det kan vara lite svårt för dig att hitta till oss, för vi är en bit från spawnpointen. Det var en enderman, det var en jätteläskig grej som jagade mig. Ja, det var en enderman. Det var en enderman, det var en jätteläskig grej som jagade mig. Där är den, shit vad läskig den är. Kom till spawnpointen och titta på den. Shit vad läskig, han håller ett gräs. Nu ja, jag såg det. Det var en som brann lite och snoppade ner i vattnet. Hey, Axel, zombiesarna har utvecklat sig. Men om de kommer upp för att störa mig i mitt bygge, då börjar de brinna igen. Jag har ett svärd, kan underlätta också. Ja. Jag får ta en av dem. Lova. Jag får ta den. Där är min kista. Och lite fläsk. Tack och lov. Yes. Ja, jag fick 3. Axel. Rotten flesh är verkligen superbra. Ja, jag vet. Vet du varför? En matförgiftad. Man äter det, man blir matförgiftad, men man får mat av det. Det kanske är att ens hunger fryser eller någonting, för då är det ju bara bra. Nej, det blir bara grönt. Jag får läsa på det där till dig. Vadå? Ja, det undrar jag också. Fladdk har hela titeln dött en gång, så du får fråga honom. Jag har en fråga. Vart är ni någonstans? Ja, där. Okej. Eller om jag kommer till spawnpointen då? Ja.
Mhm. Jag har ingen mushroom stew. Jag har en svampar i din. Axel. Okay. Du kan göra men mushroom alltså, stew av dig. Hungern gör ingenting egentligen. Det, du har en massa svampar i ditt inventory. Eller går väldigt skadad. Vad bra. Oh, jag hittade den vargen jag sökte med två ben på ville inte heller bli tam. Nej, den vargen ville inte bli tam. Mm. Ella, ser du mig?